Jajamensan, då öppnar vi här på julstämningsservice. Gud vad härligt, det snör här borta. Jättevälkomna ska ni vara. Vi har till exempel färdig instoppade nejlikor i apelsiner. Det är julstämning, varsågod. Kan du ta och lägga i korgen där? Så där, tack så jättemycket. Nästa, varsågod. Här var det julstämningsservice. Ja, men jag känner ju igen dig. Vem var det? Var det tomten? Eller den där Ernst? Eller ett gammalt ex? Det bara stod där och tittade varann i ögonen.